Oh, räven! Nej, min räv! Eller min räv, jag äger inte räven. Men det, oh, där kommer det elaka monstret, ja. Oh, jäklar. Då, god afton och folk, god afton och välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tommy och nu fortsätter vi med Never Alone. Never Alone. Ja, just det var ju så, ja. Vi hade sönder det här, någonting så att det kom ner vatten. Och frågan är om vi ska ner igen eller om vi ska upp. Ja, det är högst oklart. Högst oklart är det. Men vi har ju fördelen i alla fall att vi kan simma under vatten en längre stund utan att dö. Hej, vart ska du nu då? Herr räv. Var ska räven någonstans? Man blir ju förbannad, va? Man blir ju förbannad. Vänta, kunde vi inte simma fortare? Jo, det kunde vi. Vi ska inte ner här. Nej, det ska vi inte. Okej, okay. Då ska vi kanske tillbaka hela vägen då. Kan det vara så, herr räv? Ah, ska vi upp hit? Ska vi upp hit? Det känns som det. Här har vi inte varit tidigare, tror jag. Det är högst oklart just nu. Ja, men nu händer det grejer här. Okej, okay, vi har ett vattenfall framför oss. Ska räven göra någonting här? Om jag känner räven rätt så ska vi göra någonting här. Jag ska kasta på den här. Wee! För högt. Wee! För lågt. Ah, det stannar i vattenfallet. Okej. Okay. All right. Aha. Kan jag kasta med den här grejen i vattnet? Nej, det kan jag inte. Det kan jag inte göra. Ska vi se. Vi behöver nog få bort det här vattenfallet. Är det så vi ska göra? Att vi måste täppa till något hål. Så vi kanske måste glida vidare. Ah, okej. Vi ska nog upp hit. Så är det nog. Då får du se till att hoppa nu, herr räv. Se till att fixa det nu. Ja då, det är så här vi ska göra. Det måste det vara. Här var också ett vattenfall. Wow, holy smoke. Swinging through history, okej. Följer den där efter mig nu? Ska se. Den där ska vi följa efter mig nu, är det inte så? Kom igen nu. Följ med mig, åh du fina ande. Under vattnet, så att våran lilla flickar kan kasta sin... Ja, vad det nu är. På den. Oops. Där ja! Så ja! Så enkelt var det. Herregud. Här tror man att saker och ting ska vara svårt, men egentligen är det ganska lätt. Då ska den där följa efter räven. Precis, så där. Så att flickan kan komma upp. Boink. Nice! Kom sig lilla räven! Nu ska vi vidare! Jag tror det är hit vi ska i alla fall. Aha! Jag ser ett problem som jag ska lösa. Ups, kastar den på räven istället. Nähä, tredje gången igen. Boom! Ja, eller boom, boom. Skulle vara jag skulle typ dö av det där. Ja, hoppas de inte dör. Det är helt och hållet mitt fel i så fall. De tål väldigt mycket de här två. Men det är bra. Det är väldigt bra. Det är till vår fördel att de får. Okej, okay, så vi var i valen hela tiden. Det var en isval. Alltså det här spelet är så jävla högt. Alltså påtänt typ. Det är jätteskönt. Men jag gillar det. Okej. Vi flög upp mot himlen. Vi åkte ut genom utblåset på valen, isvalen. Och sen kändes det som att vi föll mot himlen. Så är vi i himlen nu då, helt plötsligt? Jag fattar ingenting! Och nu antar jag att... Nu kan jag inte hoppa i vattnet. Vi testar. Jag tror inte jag kan hoppa i vattnet. Nej, då... Alltså, jag fattar inte logiken! Jag kunde simma under vattnet i... 300 timmar när jag var i valen. Eller ja, valen. Men nu så kan jag inte ens... Jag fattar ingenting. Men det är väl lika bra det. Jag ska inte förstå saker och ting. All right. Vad står här på tur? Jag antar att det kommer att få fler abilities. Nu just nu har vi bara en ability. Det är den här. Wow! Så det borde komma ganska snart. Känns det som. Det känns som det. Jag vet inte. Men kanske. Oh, är det här också en gammal... Det här ser ut att vara en gammal by också. Ja. Okej.
Så den här bin hade råkat ut för samma sak som flickans bin. Oops, oops. Vad ska vi göra härnäst? Vi går upp. Är det räven som ska hitta på någonting kanske? Ska han hoppa över hit? Nej, oh, det där var fan nära. Låt oss tänka. Vad händer om flickan hoppar upp här? Då åker den ner lite va? Nej, det gjorde den kanske inte. Kan räven hoppa hit? Ja, det kan den. Nice. Så om han hoppar upp hit och trycker ner den. Ah, så är det. Oj. Så, då borde vi kunna komma över. Så får räven hoppa med. Perfekt. Så, det verkar som att... Jag är inte säker, men den här skurken... Han var ju ute... Wow. Han var ju ute efter den här... grejen jag svingar. Verkar det som. Så jag vet inte om det är den hela spelet handlar om på något vis. Att han har letat efter den... väldigt, väldigt länge. Oj, kolla, det, vad heter det? Månsken. Norrsken heter det. Vad fint. Ja, då kommer räven emellan där. Vad fint då. Okej. Vi ska frakta över lilla rävisen där. Sen där, det är som en liten... Det är en platå som hänger där. Så där. Hoppar den... Ah, den åker över av sig själv, ja. Så. Perfekt. Flickan ska väl då upp här på något vis då, kanske? Kan det vara så då? Kan det vara så då? Ska vi se då? Hoppa upp här. Som en jävla jubelidiot, va? Ska vi se. Sådär. Kommer det även över? Kan han klättra upp här? Ja, inga problem. Hej, herr Uggla. Jag hade Oh, norrsken. Det kanske man vill kolla på. Vi kollar på den. Jag brukar inte kolla på den här, men... Det kan faktiskt vara lite kul att se. I was young, my mom, whenever the northern lights came out, she just whistle. Boy, they come alive. Just keep whistling and that aurora will... Just like, you know, you can almost hear it. And then she explained to me a little bit later that those are children. And children who've passed away when they were children. You don't want to draw them in too much, you know, is what she said. Because then they could play football with your head. Play Eskimo football. And that's what they want to do. They're always playing, those children up there. Don't play out without your hood on. If you don't have your hood on, the aurora person is going to come down and chop your head off and play ball with your head. It wasn't like they were trying to do bad, you know, or it was like a scary story or anything like that. It was just that's how it was. That's what it was. All right, så till en, de tyckte att norrskenet, eller de påstod att norrskenet var barn. Som lekte upp i himlen. Och om jag inte behöll luvan på. Exakt. Då kom de ner. Okej. Det här är alltså barn som är ett norrsken. Som kommer ner och vill spela fotboll med mitt huvud. Tydligen. Okej, du får jättegärna sluta att jaga mitt huvud. Det skulle uppskattas. Kan jag hoppa igenom röken? All right. Kom nu, räven. Rävis. Oh, inte nu. Ta den nästa gång. Så ja. Okej. Då gäller det att ha tunga rätt i mun. Jag vet inte riktigt, kan jag gå igenom röken? Det måste ju kunna. Det måste bara vara armarna och huvudet som är farliga på de här. Oj. Ah, nice. Jäklar, inte visste jag att norrsken var så läskigt alltså. Ja, där ser man. Man lär sig någonting nytt. Det var eskimoerna trodde i alla fall. Hoppar till nästa. Boom. Hoppar till nästa. Kanske inte så smart. Ah, nej! Han har åt upp mig! Jäklar, hon kommer äta mig. Förlåt, räven, att jag lämnar dig helt ensam nu. Det var inte min mening. Ja, det var lite min mening. Jag är så trött på dig, räven. Nej då. Nu ska vi vara noggrann här. Han kommer upp där. Och så kommer han ta väg. Så ja. Då borde du kunna hoppa nu. Ja, exakt. Vi är snabba nu. Skynda. Snyggt. Perfekt. Åh.
Jag kunde inte avbryta. Jag kunde inte avbryta när jag gick upp för stegen. Jäkla skit. All right. Jag ska lära mig att inte vara så jäkla hetsig. Den där verkar åka runt, den som ovanför stegen. Han kommer väl snart igen. Jajamän, då kan vi börja klättra nu kanske? Kanske det kanske? Ja då, perfekt. Så ja. Rävisen då? Oh. Ah, nice. Okej, sen ska vi klättra upp med räven. Vi ska upp med räven. Hur fan kommer vi dit då? Vi måste göra så här va? Åh, nej. Oh, då, nice. Hur ska vi få ner flickan? Ah, till längst till vänster där finns det en platå med ett snöre på. Den borde vi kunna få ner va? Jajamän! Snyggt. Och då tar vi och hoppar dit med flickan så fort det här Eskimo-barnet, eller Eskimo-barnet, det här barnet, norrskensbarnet har försvunnit. Sådär. Åh, sådär kanske vi ska göra. Sen kanske vi ska... Vad händer om jag hoppar här med röven? Oj, ska vi upp här då? Kan man klättra upp här? Jajamän, det kunde man! Nice! Okej, då hoppar vi till nästa. Okej, jag kanske inte borde ha gjort det där. Oh, kanske man är det där var. Oh, jäklar! Okej, jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag tror jag ska hoppa upp till platån där till höger med flickan. Vi testar. Åh, snyggt. Nu har jag ingen aning faktiskt. Ingen aning alls. Ska vi använda oss av... Ah, kan det bara ha varit en bonus där då? Att jag ska tillbaks hit till höger sen. Vi testar. Det kanske bara var så. Så enkelt kan det ha varit, mina vänner. Jajamän, så enkelt var det också. I guess. Jo då. Nice. Okej, okay, vi fortsätter där. I denna övergivna by. Känns lite läskigt. Wow. Okej, då har vi ett pussel här. Vad är det vi vill åt? Vad händer om vi kliver på den här? Då åker den upp. Okej. Vi ska nog ställa på den här. Den här rackaren ska vi försöka ställa på. Om någonting ska väl hända då. Skulle jag tro. Ja, så ska du åka snålkurs som vanligt här, räv. Men det får du göra. Wow. Ah, sådär! Perfekt. Då borde du kunna komma upp. Wow. Rör mig inte! Jävla idiot alltså. Försöker döda mig och grejar. Han ska ge fan i mig. Förstår du det? Förstår du det? Sådär. Snyggt. Kan räven skjuta ner den här? Men kan han ner repet? Så kan han göra. Absolut. Så då har vi ner repet till flickan. Perfekt. Så fort han har passerat. Klättra upp här. Klättra. Ah! Den kommer komma. Nej då, det var lugnt. Åh, jag tror han skulle komma mot mig. Okej. Då antar jag att vi ska ha ner den här på den andra sidan så vi kommer upp till andra platån. Eller vänta, kan vi inte skjuta på? Nej. Kan man dra den? Ja, man kan dra men inte skjuta. Okej. Då fattar... Ah, crap. Måste upp igen. Så är det nog. Då ska vi få vikt så att vi kommer upp på andra sidan. Få en liten motvikt med hjälp av den där lådan, säger att det är. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det där är för någonting ens. Det ser jättekonstigt ut. Någonting här i alla fall. Wow! Ska jag hoppa efter här? Jag dog bara. Jag dog inte! Det är klart jag inte dog! Här har man ju koll på grejer och ting, hörni. Varför trodde ni jag dog för? Trodde ni verkligen jag dog? Herregud. Ska den ner ännu längre kanske? Ah, så ja! Det var precis det där jag ville göra. Jag kom åt. Ner! Ner, tjeja! Ah! Nej! Vad dumt! Det var inte ens meningen att jag skulle hoppa upp på det där snöret. Okej, ja, vi får börja ända här. Så det var bra. Det var jävligt bra. Då ska vi se. Vi väntar tills han passerat nästa gång. För jag vet faktiskt inte hur långt... Ah, nu kommer han. Sådär. Oh! Oh, det där var läskigt nära alltså. Det var sjukt nära. Okej. Och så hoppar vi över dit. Snyggt. Räven, kom efter. Tack. Dessa norrsken alltså. De är livsfarliga. Och hoppar upp. Okej. Oj, är det bara jag eller gungar allting här? Wow. Så ja. Vad är det nu då? Vad är det nu? Vad ska vi göra där? Vi måste nå tillbaka så snart kommer den där. Precis.
Okej, vi kollar vad vi ska göra. Om jag hoppar på den här, vad händer då? Okej, jag kör bara. Nu jävlar, nu har jag momentum. Nu är det bara... Nej, räven dog! Räven! Du måste kunna sköta dig själv. Jag kan inte kontrollera två samtidigt. Det är helt omöjligt för mig faktiskt. Okej, det gör vi så här. Okej, när den där kommer... Eller står vi fel här nu? Där. Och så hoppar vi. Kom nu räven. Jättebra! Duktig räv! Duktig räv! Jag bara kör nu. Det kanske är dumt. Över dit! Ja! Oh jäklar, det där var nice! Okej, vad händer då? Det har aldrig varit en sån här stark snöstorm någon gång alltså. Det är lite creepy. Vad ska vi göra? Åh jäklar vad det blåser nu! Nu blåser det alltså! Sablansch! Okej. Vad göra? Aha! Nu borde flickan kunna komma upp. Jag säger, hon har ju ett namn, men jag säger flickan och räven. Det får faktiskt bli enklare så tycker jag. Oh jäklar, nu tar det i kan jag säga. Nu tar det i. Ha! Okej. Okay. All right. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag antar jag ska... Okej, vi ska passa på när det inte tar i. När det inte blåser till höger. Då ska vi försöka passa på att springa. Ja, ni ser. Jag blåser bara bort när det tar i. Okej. Okay. Kom nu räven. Var inte rädd. Oh, det där var nära. Okej, okay, så det gäller att tajma det här. Det gäller att tajma när... Wow. Åh, jag vet inte vad jag ska göra. Ska jag stå kvar? Jag står kvar. Ja, okej. Okay. Fair enough. Vi står här. Glider fram. Där skulle vi ha hoppat, tror jag. Där skulle vi ha hoppat. Men hur fan skulle jag kunna veta det? Spelet, snälla. Hur fan skulle jag kunna veta att jag skulle hoppa just där? Ja, du får väl ha snabbare i huvudräkningen där. Jag dog. Så är det väl. Jag ska vara snabbare. Tänka snabbare där. Men ibland fattar jag inte riktigt vad som försiggår. Då blir jag förvirrad. Mitt huvud blir jätteförvirrat då. Hopp! Okej. Okej. Inte hoppa nu. Inte hoppa nu. Nu kan vi hoppa. Perfekt. Är det den här som kommer rasa nu eller? Nej, det är det inte. Vi väntar efter den här vindpusten har blåsat fram. Så tar vi... Går upp här. Nu tror jag! Exakt. Så vi ska passa på. Vi ska vara väldigt snabba med att hoppa. Är räven med nu? Är det med nu räven? Okej, det är någonting som kommer här snart till höger. Woo! Nice! Du klarade det. Snyggt här räv. Du och jag är verkligen ett superteam. Tackar. Och tackar. Och ska du komma en till här då? Det gäller att hoppa när det inte blåser. Så där. Okej, följer den efter räven nu? Ja, det verkar så. Snyggt. Nu kan flickan hoppa. Oj, nu slutar det blåsa. Åh, jäklar. Åh, räven! Nej, min räv! Eller min räv, jag äger inte räven. Men det, oh, där kommer det elaka monstret, ja. Åh, jäklar. Du rör inte min räv, hör du det? Hör du det? Åh, du store fuling. Okej, jag fattar vad du vill. Jag vill ha bolan mot räv. Jag bryr mig inte om räven, du kan kasta den. Okej, du får väl den då. Men vad händer om jag kastar den i skallen på den? Där fick den en bola. Okej, det där kanske var dumt. Nej! Jag kanske inte borde ha gjort det där. Eller? Vad gjorde jag för fel? Jag gav ju han bolan, det var bara att han inte tog emot den. Vad fasiken händer nu? Va? Nej. Skämtar du med mig? Rävis. Min lilla räven. Fan kan han vara så jävla grym? Han bröt nacken på honom.
fy fan. Jag har ett hopp inne, Stinne. Räven var ju poolers med andarna. Kanske kan andarna återuppliva på något vis. Jag ser ljussken, säger att det är någonting som att... Vad är det där? Är det Ravis? Okej. Ravis i typ människoform. Återföddes i ny skepnad. Jag kan styra Ravis. Fast i väldigt, väldigt annorlunda skepnad. Det kanske, jag fattar ingenting just nu. Absolut ingenting. Men jag tror vi gör så här. Vi fortsätter med det här imorgon. Så får ni ha det så jättebra. Tack för att ni tittade. Och skulle ni vilja se ett annat väldigt spännande spel kan ni trycka här uppe. Och skulle det vara så att ni vill se ett lite lättsammare spel så kan ni trycka ner det. Ha det jättebra nu. Ses ni nästa gång. Ta hand om er. Och tjäng tjäng.